was an eye meant to lie in your arms here. For a while I'm alive and I take you in. I've been when I reach out, you will hold on. Was it a rain? God morgon, god morgon! Välkomna till en ny dag! Idag är det... Huh? Jag bara, idag är tredje. Idag är det 3 december och jag startar faktiskt videon här idag. Jag kan inte gå ut vid mina fina luckor för min mamma sitter där ute i ett seminarie och har lektion. Som ni såg så käkade vi amerikanska pannkakor till frukost. Så gott! Jag sitter här med fullt med massa jobb som ska göras. Allt detta plus lite till ska läggas in i företaget. Och jag har liksom haft hjälp av Robin med kvitton innan så att han har fått göra det hos mig. Så jag har aldrig gjort det själv. Så önskar mig lycka till. Sedan så tänkte jag att vi skulle åka ut en sväng och göra någonting. Jag ska städa här hemma idag och bara... Ja, nu får jag hänga med på en vlogg helt enkelt, okej? Okay? Kul va? Åh, herregud! 2,5 timmar senare och jag är klar med alla papper. Jag har sorterat upp allting här så fint och... Herregud vad jag är duktig! Jag hoppas Freja blir stolt över mig. Eller hon sa faktiskt att hon var lite stolt över mig. Och mamma? Är du stolt över mig? Ja. Vad bra. Det är första gången jag gör allting, okej, nästan helt själv. Jag har fått ringa Freja typ 20 000 gånger. Men annars har jag lagt in allting själv, gjort allting själv och jag känner mig så jäkla stolt. Jag är jättehungrig. Jag har inte ens ätit. Jo, jag har ätit de där plättarna i morse. Annars har vi inte ätit någonting mer. Inte alls bra. Men nu känner jag att jag måste komma ut och röra på mig. Klockan är redan 4. 4:10. Jag ska hämta ut 2 paket. Ja, nu får jag hänga med. Men ja, men du får väl säga till annars om du hittar något. Yes, det gör jag. Okej då. Krya på dig då. Tack. Hej då. Hej. Vad konstigt du hänger upp kläder, mamma. Lite konstigt, det tar plats. Går det konstigt? Ja, men det tar ju jättemycket plats när man hänger så som du gör. Ja, men jag gillar inte att hänga på dem på sidorna. Varför det? Nej, för att det tar plats. Ja. Jävla kött. På dig. Va? På vadå? Ja, men vad kött. Jag pratar ju med dig. Ska jag vara tyst när jag pratar, eller? Du har sån jävla plats, sa du. Inte du. Man kan inte vara tyst om man köper. Nej, det blir svårt. Standard att mamma går och slänger soporna. Gud vad skönt att komma ut. Men alltså det är så tråkigt på vintern för att om man jobbar länge så man är inne hela tiden och så sen går man ut så är det mörkt. Det är mörkt när man vaknar, det är mörkt när man har jobbat klart typ. Oj! Nej, det är inte alltid. Titta! Titta vilka fina tomtar. Nu är vi på Sannegårdens pizzeria. Det är värsta diskot här. Vi ska slänga i oss en pizza och dela på. Dela på en pizza och slänga i oss skulle jag säga. Jag gillar att sitta med ryggen. Men måste du alltid sitta bredvid mig? Så jag får alltid flytta på mig. Nej men. Nej. Jo, för att jag gillar inte att sitta bredvid någon när man är 2. Det känns konstigt. Nu sitter du ju liksom jättelångt ifrån. Men vi ska dela på en pizza. Du får sitta här. Ja, just det. Ska jag berätta vad som hände precis? Nadia. Nej, vi skiter i det. Det är för äckligt. Hej då. Tack så mycket. Dra den där för dig själv, eller? Från pizzerian till Rusta. Mamma hade bråttom in tydligen. Vi vet inte ens vad vi ska göra här. Vi ska bara kolla lite för att vi behöver få komma ut och röra på oss lite. Ja, vad köpte vi? Jag köpte en badrumsrengöringsspray och hushållspapper. Oj, vad mörkt det var. Shit, pommes frites. Det var ju kul. Mamma, vad köpte du? Typ samma sak.
Ja, och ett litet doftljus. Alltså någonting till ungarna. Alltså nu känns det som att vi bara hoppat för att hoppa typ. Utan anledning. Vi drar till skogs, säger hon. Nu drar vi till... Inget. Nu drar vi till Citygross. Specialen. Och kollar ifall han har något kul där. Vi vet inte ens vad vi letar efter. Vi bara... Tråkigt, för vi har suttit inne och jobbat hela dagen. Mamma, du tappar något. Farten. Annonsvara 2 för 25. Det var ju billigt och bra. Ska jag be om expediten kommer och hjälper dig om du inte når? Jag ska ha den här. Den här är mindre fett. Det är 36 istället. Men vi kan kompromissa det, för vi åt ingenting igår. Nam. Ta med på pannkakan. Lalla, ibland... Oj, där var det en stolp. 2 för 55. Jag tar en sån. Han drar vid bilden. En mango. Och en hallon. En sån stor. Ja, det blir bra av det. Men vad är det för skillnad på dem? Ja, det är en påse och det är en låda. Nej. Det är den större ut än den. Storleken har ingen betydelse, så att säga. Ta mig på frysdisken. Det roliga är att det vi håller på att skoja om, det är en video som kommer den 7 december. Ni kommer förstå vad vi menar, så jag fattar om ni inte tycker det här är så kul när vi bara går runt och fjantar oss. Men det är ganska kul om ni ser den videon. Så glöm inte att kolla på den videon. Det regnar och regnar! Oj, jag har en fick. Himlen är blå! Mamma, hej. Hej. Nu ska jag och mamma ut framför dörren. Ut som för dörren. Sätta upp en ljusslinga runt dörren, tänkte vi. Om det nu går att klämma den i dörren. Vill säga. Nej, jag ska... Varför? Nej, det är som kom. Det är dörren. Det är dörren. Silly bang, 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 bang. Du får ju dra den där. Dra den där. Kolla vad liten. Oj, kolla vad liten. Hon är så liten, min mamma. Nej, det är inte ens plats i skärmen. Tänd den. Nej, det är den! Alla kommer att börja ge makarena! Här var det mörkt. Hej på er! Aha, nu ser ni ingenting. Kolla vilka ögon jag fick! Så ja, det här är, jag orkar inte julpynta med, det blir inte ens fint. Men skitsamma. Nu är klockan 9:15. Jag tänkte faktiskt att jag skulle avsluta den här videon för idag, för att jag måste gå och lägga mig i tid, för imorgon så ska jag på fotografering. Och jag har ingen lust att ha liksom ringar under ögonen och vara skittrött. Så nu är det läggdags. Nu ska jag tvätta bort sminket, borsta tänderna, krypa ner under täcket och bara ta det lugnt. Jag ska redigera den här videon också faktiskt. Så ses vi imorgon igen. Hoppas ni har haft en superbra dag. Puss och kram. Ciao.